Hallå, Per Jolander, är det reklambyrå? Vad sa du? 90-talet? Okej. Okay. Reklamresultat? Aha, okej. Okay. Aha. Och du ville ha tillbaks lite prylar. Laptop på telefon. Djupinalle, okej. Okay. Ja, nej, men det är väl lugnt. Vi har ju andra grejer nu, så det kan du få tillbaka. Så det är lugnt. Ja. Och ja, förresten, du kan väl hälsa till Per Jolander, årgång 90 då, att den här idén med reklamresultat och att skapa kundnytta i första hand, det var inte så dumt. För det har faktiskt rullat på nu i 25 år. Så. Och det kan jag hälsa om det. Om man lyssnar. Mm. Ja, precis. Och, men du, om ni får tillbaka de här prylarna, då kan du väl också be att han köper lite Apple-aktier. Ja, det ser lite risigt ut, men det är ett bra tips. Ja, precis. Säg till han det. Ja, men vad fint. Men du, då skickar jag tillbaka de här grejerna. För som sagt, vi har annat, så vi behöver det inte. Ja, men bra. Tack så mycket. Hej då. Ja, det var då det. Mm.